Ja, nu är vi här igen, då försöker vi. Ja, och det blir ju inget traditionellt mys med... Det här blir mer en diskussionsform, helt enkelt. Hur som helst, det är tisdag. Idag är det tisdag. Den andra är det. Mars 2021. Ja, och det händer ju grejer. Det gör det ju. Ja, det gör ju det. Faktiskt. Ja, hur var det nu egentligen med Finansinspektionen? De vek sig mot Swedbank. Ja. Eller först vek sig Swedbank mot Bonnesen och sen vek sig FI mot Swedbank. Ja. Det kan vara planerat. Och sen var det ju där med Sampo och BlackRock då också. Mm. Det är ju som det är. Det kan vara planerat det här alltså. Det är svårt att tro att det inte är det. Ja, faktiskt. Ja. Det är svårt. Då. Det börjar se ut ungefär som att någon har tänkt till här. Mm. Redan på förkant. Ja. Så enkelt är det väl bara. Och inte bara det. Det kommer ju mer exempel under dagen. Eller har kommit på att... Ja. Det här är nog planerat för att visa upp någonting. Ja, det verkar ju vara lite åt det hållet faktiskt. Mm. Det får vi nog... Tillstånd. Nästan som vore det folkbildning på något sätt. Ja, typ ett folkbildningsprojekt. Mm. Ja. Och Sarkozy åkte fast. Jo då. Men det var länge ett ovanligt sådär. Åker fast gör han lite då och då. Men det som var ovanligt var att han fick faktiskt fängelse. Ja, men det är inte så... Det händer inte alla dagar. Det händer inte i de västerländska regeringskretsarna. Liksom. De sitter för lite i fängelse, tror jag. Så är det faktiskt, ja. De sitter för lite i fängelse. Mm. De måste liksom sitta mer i fängelse. Så det måste vara en grej liksom. Ja, jag tror det är bra för allmänheten. Ja, baserat på vad som har varit så... Ja, de måste sitta lite mer i fängelse. Så måste det faktiskt bli. Mm. Rätt många av dem också faktiskt. Det är ju så. Och ja, AstraZeneca har ju ingenting med Investor att göra. Och Rudy Giuliani börjar ta upp det här. Och lustigt nog, Sidney Powell också... Mm. Att AstraZenecas grundare där har visst någonting med olika saker att göra. Och det är ju unik, lustigt. Exakt, jag är ju unik. Och det är ganska lustigt om man googlar ordet eugenik och så skriver man svenska efter. Du skriver eugenics och så svenska. Då får du upp den svenska översättningen. Vet du vad det ordet är? Rashygien. Ja, vad fint. Ja. Jättegulligt. Varför känner vi historiens vingslag? Ja, Gunnar och Alva Myrdal, minsann. Margaret Sanger och Planned Parenthood. Och, och på tal om Planned Parenthood, där satt ju alltså Bill Gates pappa i styrelsen. Ja, och Planned Parenthood International grundades av RFSL. L, ja. Var det då? Ja. Men ingen kände någon gång någonstans. Det fanns inga svenska intressen där, nej, inte. Nej. Men idag ska vi gå lite på djupet bland kolonierna, minsann. Wolfgang Hansson, han i alla fall ser lik. Ja, han gills inte. Jag tycker vi hoppar över. Vi skiter i Wolfgang. Nej, han är fan. Det är fan lite synd. Ja, det är lite, ömkligt helt enkelt. Mm. Och på tal om Bill Gates så verkar han köpa in sig i ett svenskt företag. Det är ju företag. Ja. Termikulär. Och Amazon är med där också. Jeff Bezos och Softbank. Och. Jo, det är ju en fond de har startat då som ska investera i sådana här energiföretag då, framtida energi. Det är konstigt, det är alltid de. Ja, fan konstigt. Den enda fonden som saknas, det är väl Knut och Alice. Men det är ju ingen fond, det är ju en stiftelse. Ja, visst. Ja, men det är väl lite som det är helt enkelt. Och det exponeras just nu. Och det är väl inte så många som kan missa det, tror jag i alla fall. Väldigt exponerat. Och sen vet du vad? Då har de hittat en massa okända virusarter eller sorter i den mänskliga magen. Helt otroligt. Det är ju perfekt alltså, det är en helt ny, alltså vaccinmarknaden kan ju växa hur oändligt nu då. Exakt. Ja, med så många virusar, sky's the limit, mera vaccin. Ja, precis. Fantastiskt. Ja, fantastiskt. Helt fantastiskt. Ja, det är bara så. Ja, och sen höll ju han det här talet då, CPAC-talet.
Donald, ja. Ja. Mm, och då gick ju spekulationerna igång vem som Melania ska gifta om sig med. Eftersom han uttryckte att hon var a future first lady. Ja. Vad tror du? Nej, men vi tror nog... Alltså, jag tror Eric Swalwell kanske blir president. Av alla liksom. Men vet du, hon är ju ändå en modern kvinna. Hon kanske gifter sig med någon kvinna, så får vi en kvinnlig president. Eller? Ja, men så kanske det kan vara. Jag vet inte hur de tänker. Nej, det är ju lite sådär... Det är ju lite... Alltså, lite otydligt fortfarande kanske för många, men hur det ser ut i USA. Även om man så att säga kan få rätt tydliga indikationer på hur det egentligen förhåller sig. Mm. Och ja, det är ju en massa olika saker som är väldigt märkliga. Mm. Och vad som är grunden till allt det här, det är det ekonomiska systemet. Och Sverige har då någon form av särposition på jorden när det gäller de här sakerna. Vi har ju haft en rätt så gammal centralbank. Typ den äldsta faktiskt. Ja, mm. Det har vi haft där. Och det var ju ett riktigt århundrade, det där 1600-talet. Det var mycket som lades, grunden till mycket av idag lades då, ja. Ja, det kan så man säga faktiskt. Ja. Hundratals år, sa Donald Trump. Jajamän, ja. Ja. Och man kan säga innan 1600-talet också, så hade vi ju annan union innan. Det var ju Kalmarunionen. Mm. Från sent 1200-1300-talet fram till mitten på 1500-talet. Och sen kommer Axel och... Gänget där, ja. Precis. Och ja, jag vet inte vad man ska säga. Det har ju varit till stort gagn för omvärlden. Ja, absolut. Det har världen mått bra. Ja. Och nu har vi rekordhöga bolån hos hushållen. Ja, och det var lite intressant idag på förmiddagen, att det var länge sedan jag såg så många artiklar i svensk media om den svenska bostadsmarknaden. Ja, lustigt. Hur liksom... konvergerar det här också. Mm-hmm. Och en annan sak som löste in av de här artiklarna, de gick ända tillbaka till mitten på 1800-talet. Ja, men det var ju för bostadsmarknaden och grejer. Och det här är ju väldigt konstigt det här, för det är ju, ja, som man säger, de håller sig ju ganska klart inom rågångarna ändå då. Och de ger ju inte mycket draghjälp i den ändan. Och tala om liksom att det här med det blir ett tillväxtkrav då på grund av räntekomponentens närvaro på det här nominella beloppet som skulden har. Och det är inget som de talar om. Det, och sen ackumuleras de här skulderna över tid och till slut så går alla pengar åt till att betala räntor. Mm. Och ja, innan dess då så har man sänkt räntekostnaden så mycket man kan hela tiden. Och nu har vi till och med negativ ränta. Ja. Och det är någonstans brister ju förtroendet. Liksom, ja, jo visst. Alltså, och när då så att säga, obligationsmarknaden inte har förtroende för återbetalningsförmågan, då kommer ju obligationsmarknaden höja kravet på ränta då, eller avkastning på den här obligationen. Och då kan inte länder finansiera sig längre, och då kan det bli lite knöligt. Och ungefär där är vi nu. Mm. Och, så det är liksom en omständighet som bara är. Men det är ju ingenting som man talar om då från Riksbankens sida. Varför skulle de? Jag menar, trots allt så kan ju inte nationer gå i konkurs. Ja. Så det är väl inget problem då. Och så kommer SVT-klippet på nästa då. Ekonomer varnar, skapar enorma risker. Och jag vet inte om det var den som vår gode vän Jörg Schwarz var ute och seglade med. Var det så kanske? Rent utav. Att jag tror att det är så. Var det inte så? Nej, det var det inte. Utan det är enorma risker i alla fall. Och ja, säger nationalekonomen. Och vad händer om arbetslösheten biter sig kvar? Då skulle vi kunna få hushåll som inte klarar att betala sina skulder. Och då skulle vi få en kris på bostadsmarknaden som kan spridas in i banksektorn, säger han. Aj, aj, aj. Skulle det inte kunna sprida sig ner? Det vore ju inte bra faktiskt. Nej, vad han missar, det är ju att det spelar ingen roll om alla jobbar. Om allting ska gå till att betala räntor, så är det ju så bara. Så det är jävla blaj bara. Ja, men lite så. Ja. Det är ju kanske trams. Det som de här förtroendegubbarna... Man vill ju inte tro att han inte begriper bättre gärna. Man vill ju ändå tro gott om folk. Ja. Men här hade vi... Här har vi honom, ja. Precis, ja. Okej, ja.
Och det här var ju alltså den här 500% marginalräntan där. Den, det var ju alltså en ren manöver för att släppa den fasta växelkursen. För det gjorde ju så att en bromssko då på kreditexpansionen. Mm. Och det kunde man inte ha. Det var ju jättedåligt helt enkelt. Och det ställde då George Soros lojalt upp mot Husse. Husse vissla och dit kommer Jojje. Ja, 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 Jojje. Han lyfta på svansen och satt sig vackert. Så är det. Ja, det var han som gjorde den här då, var bad guy då. Och sen finns det bilder i närtid när han och Carl Bildt. Ja, ja. Ja, och Carl Bildt, han var väl så vitt det känt någon form av... Ja, något förtroendevalt i alla fall vid den tiden ungefär. Det var han väl, men det var inte mitt förtroende. Han hade men det, ja. Men det är ju en intressant ränteutveckling. Men 92, det är 28 år sedan, då höjde han till 500% och nu ligger han på minus. Det svänger fort i hockey. Ja, men det gör ju det. Men så lång tid är inte 28 år då i de här sammanhangen. Nej, nej. Det är ju som det är. Räntan det är måste gå mot noll. Ja. Kredittiderna mot oändligheten. Ja. Ja, amorteringstakten måste elimineras helt. Matematiken är vad den är i grunden. Och då är så det är bara som det är. Ja. Och det är ju en... De har svårt att få det där ur käften. Liksom. Väldigt så. Mm. Väldigt så. Men de använder munblöjor. Ja, det kanske är därför. För det kommer ju fortfarande bara skit i truten på något. Ja. Men det händer något idag. Ja. Faktiskt. Ja. Folk börjar komma på att men om vi nu är om vi sover i samma säng kan vi då inte äta vid samma bord på en restaurang om de inte har en utgång ut till gatan. Jag menar ärligt talat, nu är det så fruktansvärt hjärndött. Oh. Så jag vet liksom inte, det går inte ens att vara ironisk eller satirisk om det längre, det är bara... Ja, alltså det... Ja, jag vet inte. Men det är i alla fall ett rätt så stort steg när folk får uttala sig om att de tycker att det här är helt idiotiskt. Mm. Ja. Och då i svensk tv, det är ju liksom... Men det var ju också, det såg jag häromdagen, Expressen hade kommentarer, man kunde kommentera artiklar. Det vet inte om man har sett förut. Nej, det verkar så att säga... Faktiskt. Ja, kravformuleringen på informationsförmedlingen. Mm. Den har fått annan kravprofil alltså. Ja. Det trodde vi var uppenbart. Mm. Och det känns ju inte som att det är särskilt frivilligt. Inte överdrivet, nej. Nej. De har nog gärna sluppit släppa till i sol. Liksom. Ja, det tror jag nog faktiskt. Det tror de också. Men nu gäller det också att folk kanske hugger på det som släpps till då. Lite grann sådär och höjer engagemanget helt enkelt. Och det är ju alltså viktigt att vi gör det här nu. Och i Texas så har man arresterat en domare och tre övriga för ungefär... 150 åtalspunkter av röstfusk. Och det är ju så att säga lite halvjobbigt om det börjar tas upp i underrätter och högsta domstolen vägrar att... Det ser ju då ser det ju väldigt märkligt ut alltså. Ja. Då kan man nästan säga att då verkar det mest som att man gör ett exempel av högsta domstolen. Ja. Och visar att det här sitter ändå uppe i toppen. Mm. Absolut. Och konstigt vore det väl annat liksom. Om fisken ruttnar från huvudet och det finns korrumperade domare. Så nog finns det korruption i högsta domstolen. Och den kanske man ska röka ut då. Det kan ju vara lite praktiskt. Ja. Det är faktiskt inte bara praktiskt. Det är tvunget. Det var... Ja, men lite liksom, så faktiskt. Ja. Och sen kommer ju den här. Alltså, det är ju rätt så bra. Alltså när det här med dementa Joe Biden ska tas upp, inte ska tas upp. Mm. Och på ett demokratkonvent och så säger man, får inte skoja om Donald Trump och hans bristande intellektuella prestanda eller sådär va. Och då skrek man då att man ska inte dra det kortet alltså, för då kommer vi få allt det här med Alzheimer och sånt över oss alltså. Ja, precis. Och vad ska man säga? Ja, men då kan man väl säga att då vet de ju att han har det. Ja, men ungefär så. Om man inte hade haft det så hade de inte varit rädda för att få de beskyllningarna. Eller nej, men så. Ja, men så är det. Det är väl kanske... Så måste det liksom vara. Ja, och det båda väl inte så gott för
herr Biden. Det egentligen är väl det bästa som kan hända, att han blir så dement så han inte kan ställa sig svårt för någonting. Ja, men det är kanske lite så att... Ja. Men jag vet inte, alltså jag blir mest, jag såg något häromdagen nu då han pratade, du såg det ju också liksom, han står där och mumlar och har de här doing him losing ett grej, så jag blir ju fan deprimerad när jag ser det. Jo, men det är tragiskt. Ja, det är tragik, liksom, det alltså. Är inte roligt. Det är inget roligt någonstans. Nej, nej. Och det är ju liksom lite, det ser mörkt ut för Joe. Mm. Ett annat ställe som det också ser mörkt ut på här ikväll. Ett ställe som mörkar. Ja, exakt. Det trodde vi inte. Nej, det kunde att vi man skulle få se den rubriken, nej, i Aftonbladet. Nej, när det står alltså rapport mörkade nyheterna. Ja, de har faktiskt aldrig gjort något annat. Men det förstår många av de svenska folket. Men det här var ju... Ja, det var så tydligt så till och med svenska folket. Liksom kanske... Det där. Ja. Det var bara slump. Det var bara slump, naturligtvis. Och sen var det sån här nödsändningsövning också, va? Så var det också. Meddelande till allmänheten. Jajamän, jag hade en när och kär som körde bil igår och hon lyssnade då på en ljudbok och helt plötsligt så avbröts i telefonen då, det gick MSB, nej vad heter de? MSB. MSB, ja. Då gick de ut och... Det var inte MBS som hörde också. Nej, det var inte MBS, det var inte faktiskt. Nej, men då gick de ut och bröt liksom, hoppa in i radion då liksom och tala om att vi finns och det här nu. Och det, sen var det ju en massa Hesa Fredrika som skulle huvas och det glömde de av. Och det är ju jättefantastiskt. Ja, det är alltså det är som Kalanka nu, så det är jag vet. Ja, visst. Och sen, ja, det är lite så här, det verkar många grejer som sammanfaller här. Bolånen kommer upp samtidigt liksom på något vis. Det verkar vara som ekonomin på något vis är någon slags fundament i hela det här ekvationssystemet. Det verkar alltid vara svår att få bort liksom. Ja, men, den eller hur? Alltid på något sätt. Och i Italien så är det då en sån här NGO då, eller icke-statlig, eller en icke-statlig organisation, ja precis då, sådär. Ja, men ungefär som... Sådana det som... Open Society, ja, eller... Sådana som sådana där. Grejer. Ja, men visst. Och då visar det sig att de har hållit på att smuggla migranter, alltså hållit på med människosmuggling. Ja, människohandel, ja. Trafficking. Vad konstigt. Ja, det måste ju kan vara det vara så att de har satt det där i system för att åstadkomma de här migrationsrörelserna? Skulle de kunna låta bli att sätta det i system för att... För att få ihop det tätt? Nej, det tror jag inte. Det är nog bara så. Och det är ju inte nytt det här med liksom skapade migrationsströmmar. Som sagt, vi var inne på förut. I det här landet det lämnar ju halva befolkningen. Och den som inte tror det var avsiktligt skapat de förutsättningar som gjorde att den tror fel. Det var alltså inte väder och bristande skördar som historieböckerna vill göra gällande. Då. Det var inte det. Det kan ha varit kanske bristande frö, absolut. Men det i sin tur berodde på brist på betalningsmedel som gjorde att det inte blev någonting producerat. I grund och botten var ekonomi redan då. Så är det. Och då är vi ju snart tillbaka där vi skulle hamna. Och svenska politiker verkar gå trist. Äntligen, vill jag måste säga. Ja, men de ska ha det trist. Jag jävla nej, det här med... Ebba Busch. Att torgföra det där över landets gränser, höll jag på att säga, men så mycket som man gör, det säger någonting också. Mm. Och som sagt, den politiska adeln i horhuset, den är vad den är. Ja. Och den är inte tillräknande i... någon mening som har att göra med befolkningens bästa i något som helst sammanhang. Whatsoever. Och det inkluderar alltså alla 8 partier som finns representerade i den svenska riksdagen. Det är inte så att det här landet är mindre korrumperat än vad USA är. Det är inte så att vi har en bättre högsta domstol än vad USA har. Helt garanterat. Vår är bra mycket mer korrumperad än vad den amerikanska är. Och det är troligtvis sämst i hela världen. Ja, det är svårt att se att det inte är på det viset. Ja, det måste vara så. Nu är knutpunkten i det här. Visst. Liksom, så. Och det verkar ju tråkigt det där med Michigan National Guard där i District of Columbia där. Ja. Utanför Kapitolium så här. De fick rå kyckling till middag. Ja, eller hur? Det... Är det någon som är sur på dem?
Något är det ju. Ja, men det känns ju som det. Ja, ja, ja. Det känns som att det är någon som är lite lax där och tycker att... Alltså, jag är inte sådär en jättefantast utav slumpen. Liksom. Nej, men varför är de arga på militären, demokraterna? Är det något på gång eller är det något lurt? Nej, borde inte de vara... Men jag trodde han var överbefälhavare här. Underlivsporslinen. Ja, det visst. Ja. Ja. Mm. Men det finns mycket konstigt ihop, konstigt alltså, då. Nej, på något vis alltså. Inte. För marinsoldaterna saknas och... Ja, men det är ju lite... Det är massa skumma grejer, va? Ja. Och bäst är ju det här klippet som var så här om sist. Den står från Vita när han sitter och signerar exekutiva. Ja. Och helt plötsligt bara knallar förbi någon snubbe utanför fönstret. Han stråsar förbi lite cash eller sådär. Jaha. Ja. Det kanske var Secret Service. Sånt kan det hända. Jaha, och då varnar de för att det ska bli hackningar nu, alltså pandemisk. Jaha. Ja, visst. Jävlar. Och det är de här säkerhetsföretagen som upptäckte SolarWind och det här hacket då. Och ja, men undrar om den där Space Force liksom, har inte den, Montero, kanske jobbat på jobbet? De måste väl kanske ha gjort det, va? De kan inte bara sova. Nej. Men det är många som gör space och då tänker man, ja men då är det inte rymden. Men ja visst, på ett sätt, det är lite satelliter här, men de skapar en annan rymd. Ja. Där mycket rör sig här. Ja. Skulle man kunna säga. Ja. Och det får man väl kanske nästan tänka sig, en sån grej skulle kunna sitta ihop med att Rapport, mörka nyheterna. De mörka sig själva. Ja, visst, absolut. Ja, men det är jättesvårt att... Ja, visst, absolut. Det är klart. Ja. Så är det. Ja, men... Så är det. Vi kan ju inte förkasta det alternativet. Nej, helt. Kan vi inte. Nej. Någon kanske har tänkt har planerat. Ja, och jag kommer fortfarande ihåg, det är inte så länge sedan när det var någon textremsa där på svensk tv när covid-19 blev korva 19. Ja, just det. Ja, men eller hur? Ja. Det skulle och kakningstornet ligger ju där, ligger för alla en del. Det gör ja, det. Visst. Det har faktiskt aldrig legat ihop. Att det ligger. Ja, det kan, man kan faktiskt kan man kan dra det till ja, det. Det är inte nödvändigt, men man kan faktiskt dra den kloka slutsatsen också. Inte ens Stockholmsbyråkratin flyttade runt kakelstolen. Nej, det stod där det stod. Och sa att det var ett annat med en annan funktion. Det hade möjligen kunnat ha varit något då. Ja. Ja. Och det är väl... Ja... Helt enkelt risk att personer kommer till Sverige för att undgås straff. Ja. Ja, det handlar om det svenska rättssystemet. Var det någon som sa? Var det någon som sa, ja. Det har vi inte glömt än. Man vill ha hårdare terrorlagar. Ja. Det är man, om man nu ändå håller på och så att säga, håller sig inom ramen för det här stackelperspektivet. Då, sådär. Ja. Mm. Så, och sen så kan man väl tänka sig att det ligger en inte obetydlig fördel i att ha juridiska system som är kompatibla med varandra på internationell basis. Det måste vara ganska bra. Alltså, det beror sig på vad du vill ha för värld, men jag tycker det verkar som en bra idé. Jo, men nu verkar du ha, vi verkar ha kommit till den punkten i alla fall där många på jorden och kanske till och med de största nationerna uppfattar det som att det är problematiskt att ha ett litet exportberoende land som mutar och har och står i överallt. Mm. Och så blir det liksom inga rättsliga påföljder på hemmaplan. Nej. Därför att händer, den svenska lagstiftningen medger inte det. Och det kan man ju tänka sig att uppleva, att de kan hålla på och fritt korrumpera andra länder sådär hur som helst. Och kanske inte till någon ringa omfattning har att göra med den djupa staten dessutom. Alltså man kan säga så här, det är ett sällsynt väl utvecklat korruptionssystem. Men vän på det, om ett annat lands medborgare hade kommit hit och gjort massa skit. Ja. Och sen när de kommer på dem och tänker det här är dåligt, då springer de hem och blir frikända av sitt eget rättssystem. Ja. Men hur känns det liksom? Ja. Så kan man inte ha det. Nej. Det går inte. Det går och inte. Ja, det verkar ju som att det håller på att uppmärksammas. Och jag tror att även i anledning av det då, så tror jag att de här vad ska man säga, löst hållna terrororganisationerna som vi har här i Sverige som är klassade som sådana i USA då. Mm. Jag tror att de har en rätt så bister framtid för sig. Jag inte bara tror det, jag hoppas det. De har ju inte så förtjänt av det. Ja, faktiskt. Det får vara någon... Ja. Det får vara någon måtta på ett tag, så. Ja. Ja, och KTH bygger snabba datorer. Det är tydligen viktigt nu. Mm. Men det är ju mycket som ska göras om.
Och om man nu tänker att ja, omvärlden gör gemensam sak, och då är det ju liksom inte kanske helt glasklart att Sverige är med i det startfältet riktigt just nu. Inte riktigt just nu. Nej, nej, precis. Så är det ju. Och ja, det är kommunism. Det är kommunistiskt. Ja. Ja. Man kan väl säga, alltså man kan ju tycka på något sätt, om något land i världen borde ha flest dollarmiljardärer, så borde det på något sätt, det känns som det borde vara USA. Det känns absolut inte som det är den hårda kommunistdiktaturen Kina som borde vara först med. Nej, men, och över 1000 dollarmiljardärer. Ja, men så är det. Visst känns det som att det är lite fel. Det känns som någonting är väldigt märkligt. Alltså. Det är väldigt konstigt. Alltså, kommunism liksom. Ja. Fast den där kommunismen verkar ju vara lite ihål helt enkelt. Mycket så, va? Ja, och minst om de har flest dollarmiljardärer på planeten. Ja. Den verkar ju liksom ja, klart, mest bestå av andra. De är ju väldigt många människor också, det är de ju alltså. Men... Jo, de är men ju ändå. Förvisso det. Alltså, men man tycker ju ändå... Ja, nej, jag vet inte vad... Alltså, det går inte att hålla ihop. Den som inte tycker det är konstigt att Kina, kommunist-Kina... har mest dollarmiljardärer i hela världen. Nej, men den får, behöver inte tycka det då. Nej, men ungefär. Nej, vi kommer inte så mycket längre i den ändå. Nej, det, i så fall. De alltså. Människorna får faktiskt titta på Carl Bertil Jonssons julafton. Ja, och på rapport när de och när de säger det, en kommunist vid min barm liksom. Ja, jag är en kommunist. Ja, men typ alltså. Ja, men då kommer vi väl in på det här då. Ja, det där var ju lite intressant faktiskt. Faktiskt. Vi gojsar runt lite på i förmiddags. Kalla nyckel. Ja. Jag hade de där, alla de där på tavlan. Som Mayflower, La Coronne, Kalmar nyckel, Amphion och de här. De är ju liksom ganska tidsenliga de här båtarna och har varit med i spektakelsvängen. Och i ung upplaga tycker jag var väldigt roligt med sjöslag. Då tycker jag var käckt liksom. Örlogg, det tyckte jag var bästa grejen. Ja, det gjorde jag faktiskt aldrig. Sjökriget liksom. Det var något tappert liksom. Lite barnslig romantik där kanske. Jag var ganska antimilitär redan sen lite. Ja. Faktiskt, det var jag. Sådär. Jag är faktiskt mer för militären. Jag har större förståelse för militären idag om jag hade en yngre ålder. Så nu förstår jag mer att de har faktiskt en funktion. Men du, den här Kalmar nyckel då som seglade dit, det gjorde hon ju väl på uppdrag rakt av, skulle du säga. Till det måste vår, det väl vara. Gamla Axel låg i där alltså. Ja, men vad var det? Vi kallade, det var bara 6 år efter Gustav II Adolf fick och dog, tror jag. Ja. Som hon drog över där med svenska. Visst. Till Delaware då. Ja, New Sweden helt enkelt. New Sweden. Som bara som en händelse då. Är, den kallas också första staten. Alltså den första staten i USA. Och det fanns det svenska redan, ja. Ja, de var redan där. Och Axel, han hade redan fixat och trixat. Man kan säga att det var nog snabb export av Stockholms byråkratin där. Mm. Helt klart. Och ja... Jo, vad fan, rutan var på plats innan landet var på plats liksom. Ja. Det är helt makalöst. Och sen gjorde man landet neutralt, det skulle inte bli något krig, och sen exporterar man halva befolkningen i princip. Går man och snus och brännvin, så byggde de järnvägar över hela världen. Vet inte om det var så. Och han som byggde järnvägarna i USA, han hette Mattsson. Jajamän. Han kom också från Sverige. Och ju så. Ja. Mm. Ja. Sen blev han generalkonsul i Indien. Ja, var inte det slumpigt så att säga. Det var en liten överraskning. Det var ungefär samma sväng som någon fick hand på telefonerna där. Aha. Det var ju förhärligt. Mm, mycket så. Men det kan ju bli så ändå, liksom, bara sådär. Klart. Ja. Ja. Man kan ju inte så, liksom, så misstänka folk. Nej, nej, man ska inte vara så misstänksam. Nej, fan, inte det här. Nej, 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 nej. Nej. Det är faktiskt, man får lite open-minded. Ja, alltså det är ju lite sådär halvspännande. Alltså, ja, Sverige har varit liksom duktiga på att mullvada lite där. Ja, alltså Sverige har alltid varit duktiga på att vara med hela tiden, men ingen jävel har fattat eller tänkt på det att de alltid är med liksom. Nej. Men de har alltid varit det. Alltså det har vi alltid fått lära oss, att vi är små obetydliga. Små obetydliga. Liksom. Exportberoende. Ja, och neutrala framförallt. Ja, framförallt neutrala. Ja. Och så har vi haft 200 år för fred. Ja, det har vi haft. Ja. Och vi har bara ställt till fred överallt. Jajamän.
Så är det när man är neutral. Ja, men eller hur? Det är ju helt givet. Alltså. Men det är ju konstigt att någonting neutralt påverkar någonting. För det som är neutralt det påverkar ingenting. Och... det är själva essensen av neutralt det påverkar ingenting. Liksom. Ja, sen kommer vi in här då. Som kommer som en klockren då. Som är noterad att Dagens Industri har tagit fasta på det vi säger här på i myshörnan och så vidare. Och då uttrycker de idag att det här var liksom inte den senaste årtiondenas kraftiga prisuppgång på bostäder i Stockholm, inte unik, utan en liknande uppgång skedde även under andra halvan av 1800-talet, det vill säga när alla människorna emigrerade. Uh-huh. Och det är ju otroligt märkligt hur man fick en sån prisuppgång när befolkningen minskar. Uh-huh. Man kan ju säga så att det är ju liksom efterfrågan kan ju inte kanske ha växt så mycket just då. Så, men det var ju faktiskt, och det ska vi säga så här, att det var bra fattat det här när vi la upp den här, eller jag la upp den här idag. Och man tog den så att säga ganska omgående då på att vi ska skriva, se exakt vad han sa här nu då. Niklas Einarsson sa förtjänstfullt ungefär det vi var ute efter där. Eller rätt bra, sa han. Sådär. Bra att de erkänner att de manipulerade marknaden redan på 1800-talet. Och exakt så är det. Klockrent. Så är det. Exakt så. Och den här prismanipulationen vi befinner oss nu, den är ju kanske något större då än. Ja. Och dessutom är ju så att säga konsekvensen av det här haveriet, det är ju inte riktigt samma sak. Nej. Som de har varit tidigare, utan nu är det ju så att säga själva systemet med betalningsmedlet som är problemet. Ja, alltså teknikutvecklingen har gått så långt så nu är allt globalt helt enkelt. Ja, och alltså nu är det ju så att säga själva betalningsmedlet som är mättat. Mm. I sig själv, alltså sin egen räntekostnad, det är ju det som är liksom, till slut går alla pengarna som pengarna utgör till att betala för sig själv då, och det blir ju lite knöligt kanske på sikt sådär. Ja, det blir ju inte mycket över ett annat om man säger så. Nej, det känns ju som att det kan bli lite sekt här nu, vad det lider. Men det är ju uppenbart att man kommer få uppleva en viss smärta. I andra sammanhang där man också får uppleva en viss smärta, och det är ju faktiskt så, det är enligt då Japan så handlar det om en psykologisk smärta i och med att man måste ta de här analschvabbarna då. Mm. Och ja, det är ju lite sådär. Man skulle kunna tänka sig att folk skulle kunna genomskåda den här teatern snart. Ja. Ja. Men jag vet inte vad man säger. Vad ska man säga? Hellre en analschvabb kanske än Klaus Schwab. Ja. Så kan man väl säga. Välvilligt. Men i övrigt så vet jag. Ja, ja. Ja, men det där är ju lite sådär halv. Tråkig historia. Ja. Och men vi är väl där igen, den som inte hajar liksom att någonting är jättekonstigt med liksom analsvabbningar för ja, covid-19. För diplomater men, speciellt. Ja. Då är det liksom extra märkligt. Ja, men så är det ju. Ja, men folk som inte tycker det är märkligt bara liksom, ja men det. Ja, nej. De tycker de förstår den liksom. Det, ja, precis. Nu är det så att nu är det många som ska tillhöra den breda massan som bara följer med. Och alltså nu får man nästan börja ha lite urskiljning på det här också. Va? Mm. Man får inte stå och lägga tid eller slänga pärlor för svin i allt för stor omfattning. För det kommer bli dyrt om man gör det. Och omvärlden formerar om sig helt enkelt i förhållande till Sverige. Ja, vi framstår som mer och mer isolerade helt enkelt. Ja, men det kan man väl säga. Ja. Polisen stänger 19 gränsövergångar till Norge. Ja, så det, ja. Finland stänger det 3 veckor. Ja. Danskarna är inte helt nöjda med honom. Hillary Clinton lär befinna sig i Norge, sägs det. Ja, jag trodde det var först om några dagar, men det må ju vara som det med den saken. Mm. Ja. Och träffa Solberg till det, ja. Ja, Erna, va? Jo då, så är det ju. Och vi har väl inte så mycket egentligen att gnälla på om det. Det är ju trevligt att de får träffas lite. En lite udda variant. Vi ska ju kunna komma lite och snacka lite om det amerikanska valet och så att säga det rättsläge som nu råder där. Utifrån vad som kan bedömas utan att så att säga ha de själva planläggningstekniska delarna klart för oss. För den är ju ganska viktigt att hålla dem för sig själv då. Så om man säger. Så även om vi kanske kan räkna ut lite saker så får vi nog räkna med också att de måste dölja saker ordentligt. Ja, alltså
igen, det har vi varit inne på. Vad sa Donald Trump? Jag tänker återinföra överraskning. Så är det, det är liksom ett grundkoncept. Alltså, man kan inte säga att Tinan liksom kvart över tre så laddade jag på en högersmäll på det och tror att den ska landa där du tänkte. Det var... Men typ inte. Nej, det är inte svårt att förstå. Nej. Men det här CPAC-talet som man höll där med Melania och grejer, det var en annan liten detalj där som upptäcktes då, att bakom då har han då Stars and Stripes-baneret då, flaggan alltså. Och högst upp sitter en örn. Ja, flaggstångsskallen eller flaggstångsprydnaden, ja, om man ska precis. Säga. Ja, där sitter en gyllene örn. Ja. Det sitter en gyllene örn. Och det kan ju vara ett misstag eller någon som inte kanske är så bekant med protokollet eller konvenansen då. Det är ju högst troligt. Det är ju kanske så också. Men, eller också är det inte så. Då är det något annat. Då är det något annat i så fall. Och det är ju en liten detalj som man kanske kan ta till sig och fundera lite på. Faktiskt. Här hemma har vi ett litet annat problem i de sammanhangen. Alltså, när politiker får inte träffa experter på Ekobrottsmyndigheten blev helt chockad. Nu är det ju Uppdrag granskning för sig, så det kan vi ju skita i den vägen. Men då kan vi säga så här också. Det är helt garanterat med stackel påtaget i alla fall. Så är det ju. Och jag menar, man kan också säga att nu är ju politiker vad de är i det här systemet, så även om man får träffa Ekobrottsmyndigheten så hade inte det förändrat. Men det är inte det som är poängen här. Man kan väl säga att det här är inte förtroendehöjande för så kan någonting man säga någonstans. Nej, även om man är nu riktigt sådär svensk då, tror då att systemet är ganska bra och lagstiftarna faktiskt vill befolkningens väl och sådana här vanföreställningar då, så då kan man i alla fall konstatera att, men det verkar ju inte liksom riktigt lämpligt då att de här Stockholms byråkratiska korrumperade människorna alltså undrandra rätten till fri kommunikation för lagstiftare. Jag menar, om nu inte så att säga lagstiftarna har möjlighet att kommunicera med den part som rimligtvis skulle ha den högsta kännedomen om missförhållanden. Den ska tolka de här lagarna. Så ja, alltså, jag visste. Men som borde ha då liksom bäst koll på missförhållandena och hur lagstiftningen egentligen skulle kunna förbättras för att nå ett gemensamt mål som innebar det bästa för samhället i stort. Och så här. Då, man kan ju tycka det. Att det vore ju rimligt. Ja, men det vore rimligt. Men nu är den här... Någonstans skulle vara kontakt så är det man då. Ja, men nu är den här jävla uppskocken här då. Nu är de tvungna att spela teater här. Och då kommer de chockade. Ja, det är nog chockade, ja, precis. Nu är de svårt chockade allihopa. Men då är det ju värme och liksom såna här grejer som gäller när de befinner sig i chocktillstånd. Alltså, som varmfilter och det där. Tala lugnt. De kan få en styrkekram och en handhjärta. Ja, det kan handhjärta är bra faktiskt. Jag tror det hjälper alltså. Jag vet inte hur man gör det. Ja. Och i Ryssland är det ju liksom att, det är mera ryskt helt enkelt. Kan man ju säga. Han tycker Sergej Lavrov då att det är mer logiskt. Ja, men det är lite så alltså. Det tycker jag också. Det är svårt att säga emot den logiken som Lavrov kommer med här nu. Ja, alltså det här med covidiotipass, alltså det kan näppeligen anses vara särskilt kompatibelt med frivillig vaccning alltså. Nej. Så är det bara. Nej, men så. Mm. Och folkbildningen går ju på. Det gör det. Ja, helt enkelt. Det gör det. Och jag tror dessutom faktiskt den biter i en större omfattning än den någonsin har gjort alltså. Ja, men det gör den absolut. Ja, det är definitivt. Helt säkert alltså. Helt säkert. Ja, men folk börjar tycka det är konstigt att de måste sitta ensamma vid ett bord men de får sova ihop med den här personen och de inte får äta tillsammans. Det börjar ändå ta. Ja, det börjar. Och annars är det vola fan så jävla korkat som det är, om det inte tog. Ja, Harry och Meghan där, det är ju en ständig återkommande... En följetong. Ja, men nu börjar de flagga för det här med Oprah Winfrey. Ja, de har gjort en intervju där tydligen som inte är sänd än. Mm. Men de ska ju sända. Även om prins Philips hälsa förvärras av den här sändningen. Ja, det är ju inte han, prins Philip, med flappuronen, sonen där, utan drottningens make. Det får man ju ändå säga som, så att säga, rubrik då att även om prins Philips hälsa förvärras, eller hälsoläget förvärras, ska de berätta så något sånt som kanske verkar menligt på hans hälsa? Ja. Han är ju vaccinerad, va?
Han vill ju bli ett virus, nu vet jag. Ja, det vet jag. Jo, det vet jag. Och det kan man ju säga. Ja, det är ju klart att med det uttalandet i bagaget så kan man ju säga att det här är ju faktiskt lite sådär, lite träffande. Ja, ändå, absolut, faktiskt. Absolut. Ja, det är det man har inte sett och hört det sista av. Det nej, precis. Alltså, det är ju lite... Det kommer komma mycket mer av det. Ja. För det är kopplat till skuggbanksystem och hela. Det har du berättat för folk, så det... Jo då, det har vi gjort några gånger. Mm. Och här då, Sidney Powell gör en annorlunda grej alltså. Mm. Den här Mandamus alltså. Ja. Det är mycket märkligt att man begagnar sig av, alltså säga, den rättsliga grunden när man väcker talan i högsta domstolen. Och det är ju allt svårare att värja sig från intrycket av att man ska verkligen klara ut att rättssystemet är ingenting att ha eller lita på i det här. Det verkar liksom ligga mera där. Alltså. Och det går alltså inte, som det verkar nu, att få igenom det här på något sätt. Och då kan man ju säga så här, och om det nu är till för att man vill exponera det, då gäller det ju att se till att få alla utslängda också. Mm. Mm. Det är ju så liksom. Men det är ju liksom, ja, alla möjliga. Men nu vet ju inte vi, det finns ju alltså ett par stycken kvar så där, så det är ju, må ju vara. Och det är väl klart att nu måste det bli otroligt märklig situation om Texas börjar frihetsberöva folk så här. Mm. Och har då liksom 150 åtalspunkter för valfusk. Det ser inte och klokt, högsta domstolen inte vill kännas vid. Ja. Att ja, det är föreliggande av valfusk. Och i det här då, den här Mandamas, ja, vikommandot där, då är det ju liksom, ja, vad man ska säga så här, att nu vet inte, ska läsa hela den här, men jag tycker avslutningen var där ganska, ja, jag kan ta den där, så faktiskt. Ja, det var väl bättre, det tycker jag sammanfattade ganska, Det ganska bra. En person som är förrättad. Man kan säga att en person, en juridisk eller fysisk person, som är förorättad att någon nekas en laglig rättighet av någon som har en laglig skyldighet att göra något och avstår från att göra det då. Mm. Och det kan man ju säga är liksom kvintessansen i det här. Men det är samtidigt då att då har man väl naturligtvis tänkt till då att de som man har stoppat in i högsta domstolen röstar ju naturligtvis då i så fall, om det här ska exponeras, det här sopiga, då röstar ju de fel med flit och har så att säga det överenskommet i det här för att exponera resten. Och ja, men som jag sa igår kväll, alltså jag inte, även om jag inte är så jag är inte förtjust i det där med att det borde vara rakt liksom istället. Ja, att alltså folk ska ha förtroende för sig. Inte de här liksom de strategiska processrättsliga habrovinkerna här. Mm. Och det, men det är klart att är det korrumperat då, om man ska försöka bryta ur det här, då är det kanske inte så lätt. Oh, nej. Det går och inte att ta i så rakt fall kan man säga så här, att då blir det ju i alla fall då, om det inte går att göra som vi föredrar, det är omöjligt då. Alltså. Mm. Då har man ju alternativet militära domstolar och den militära juridiken i det här. Och eftersom då det här utgör någon form av brott mot författningen, eller då blir det någon form av högmålsbrott. Mm. Det är ju så. Men det är ju ingenting som vi kan... Vi som sagt, vi kan inte lägga så mycket aspekter på den här strategiska processrättsliga gången nu, hur man har planerat det här, för det har man gjort. Jo, ja. Ordentligt alltså. Det här är ju... måste man. Jo, men Sidney Powell är ju liksom inget ägg på... Om man säger så, konstitutionell juridik, det är ju liksom hennes paradgren, va? Och där kan man ju nästan tro att, ja, men om det går så här dåligt och hon är en av de främsta i USA på den delen, jag menar, då ligger det ju nästan i farans riktning också att det inte händer så mycket annat än det som är planerat. Hon måste ju liksom ha haft klart för sig ganska väl om sammansättningen av på bänken där, eller i högsta domstolen där. Det måste ju också vara klart för henne. Och om inte annat så måste ju Michael Flynn kunna tala om hur, så att säga, det underrättelsetjänstmässiga underlaget ser ut på respektive, vilka myndigheter har vad. Va? Och dessutom kan man väl tänka sig, om det här nu dessutom planlagdes
för så länge sedan som, så att Donald Trump han skriver om exekutivordern och våra vänner och skriver 2018. Mm. Då får man väl tänka sig att då måste de ju haft det här i rätt så mycket säck innan det kom i på sig helt enkelt. Det måste ha varit planerat så. Mm. Det kan inte ha varit på så många andra sätt. Det är svårt att se. Det... Men ja, det är fortfarande så. Jag tycker naturligtvis det är bättre att högsta domstolen dömer rätt. Men som sagt, om de inte vill göra det av olika skäl, ja, då är det inte mycket att ha till domstol heller. Ja. De har andra preferenser i de här sammanhangen. Och då är det klart att då ser det väl inte så där jävla lyckat ut med, för Clarence Thomas med att jobba på Monsanto till exempel. Ja, det vet man ju inte riktigt hur det där har fallit ut sen. Och man kanske har påverkat lagstiftare i en eller annan omfattning och så vidare, och när han jobbar på justitiedepartementet och sådana här saker. Det vet vi ju inte någonting om, och vi vet väl inte heller riktigt hur den här moraliska Roberts har så att säga, bedrivit sin Det vet gärning. Bara att han ska tydligen finnas då på flightloggar med Epstein liksom. Det behöver inte betyda att han har gjort något, men det ser ju ut som man måste kolla på det i alla fall. Ja, precis, det, och det kanske är för mycket att förvänta sig att de ska så att säga slå ihop klackarna och göra rätt nu. De kanske har gjort så mycket fel så det är ingen större idé helt enkelt. Så kan det ju vara. Så kan det absolut vara. Det är väl inte så där helt. Och ja, det är som sagt, demokraterna är lite stressade. Verkar så. Men det är inte bara de, många republikaner som är också. De korrumperar, det är lite svettiga nu. De här folk vet ändå vad de har gjort och inte har gjort. Det är ganska Ja, och enda botemedlet mot allt det här nu, alltså, det är att vi får en mer upplyst och medveten befolkning. Och därför är det så roligt att du och jag sitter och kacklar så här. Alltså. Det blir de inga upplysta av alls. Mest förvirrad. Ja, men det är det. Det är så. Jag vet inte, det är ungefär vad vi har gjort idag, är det inte så? Jo, det är det. Är det någon som är... Ja, vi snackar mycket om det här med hur jävla eländigt djupt det här går. Och Donald Trump säger då, så det är flera hundra år, säger han, som det här håller på. Kineserna säger 200 år. Och det är ju de här reminiscenserna av de här osynliga kompanierna. Ja, det här skedde i samverkan, eller kan vi ta det från början då, vi säger så här, svenska högsta domstolen och amerikanska högsta domstolen inrättade samma år då, och om det var 1796 tror jag. Eller om det var redan tidigare på Gustav III tid, som jag vet, jag är inte säker på det. Ja, men hur som helst, den fick i alla fall, man tog av kungen all makt på slutet av 1809 då, så här, och sen kom de här kongresserna då, och sen har det ju så att säga varit i säck innan det kommit på sig hela tiden, mer eller mindre. Och sen så när Enskilda banken kom till, då blev det ännu mer säck och så vidare. Då gick man så att säga, ja, det gick lite trögt i starten kanske, men sen tog det fart med sen. Och när telefonerna kom in, då sen var det åka av. Sen var det åka för resten av jorden. Så var det ju. Och det är ju någonting som förmodligen en och annan statsledare faktiskt har fått klart för sig nu senaste året. Det får vi hoppas. Det är ju liksom inte så mycket annat. Det får vi hoppas att de har kollat upp vilka det är som sköter deras telekominfrastruktur och kraftförsörjning. Och sen får vi hoppas att de pratar med varandra sinsemellan. Alla kommer, för fan, det kommer du också då med ditt land. Fan, ja, eller hur? Alltså, det är ju sådär. Fan, liksom, vad knifigt. Och det, ja, ingen gör någonting åt det då. Nej, vi ser. Ja, men det är ju bara att ta till exempel alla de här diktatorer och militärdiktaturer och Sydamerika där på 70-talet, militärkupper och det där. Men de kan ju inte vara helt dumma i huvudet om de lyckas göra en militärkupp och bli diktator då. Men de är inte så smarta att de kommer på att de kanske skulle ha kontrollen över telekominfrastrukturen. Trots att de själva har en underrättelsetjänst som håller på med avlyssning. Det är ju inte så att de är omedvetna om det här. Nej. Men aldrig någonsin har de kommit på... Inte en enda diktator har kommit på att han ska slänga ut Ericsson. Och alla diktatorer har varit kopplade till Ericsson på ett eller annat sätt under hela förra århundradet. Det är ju fantastiskt märkligt. Det är en meritlista det. Det är svenskt. Det är svenskt. Faktiskt. Ja, men vad ska vi önska alla
glada människor en härlig fet tisdag, för det är väl en sån du var? Ja, ja, för fan. Ja. Absolut bästa tisdagen någonsin. Ja, ja. Mm, det är det. Vi önskar den bästa tisdagen någonsin till er, och som vanligt så tack för allt ni gör. Absolut. Tack för det stöd ni innebär genom att ni följer kanalen. Tack för att ni stöder på Swish och Patreon. Och tack för att ni följer karlnorberg.se och fördjupar er. Connys arbete där är inte obetydligt, kan jag meddela. Det kan man inte påstå. Nej, nej. Nej, det är många timmar per dag. Ja, ja. Ja. Ja, med det så en trevlig fet tisdag på er. Ja. Tjena. Hej.